Har du köpt ett brukt tält, så är det ett par viktiga ting du måste huska på. Sätt upp hemma i hagen, se att det inte mangler något. Ett tält består av pluggar, stänger, yttertält och innertält. Ta ut innertältet. Lägg det ut på backen. Därsom det blåser lite, så är det grejt att sätta in några pluggar så det inte blåser av gårde. Det nästa du då måste göra är att ta stängen ut av posen. Lägg stängen över innertältet. Start i det ena hörnet och sätt stangen på plats. Jobb dig så runt helt till alla fyra stänger är på plats. Strax den sista stangen är på plats kan du börja montera innertältet. Start i mitten. De allra flesta tält har ett klypesystem. Så är det tid för yttertältet. Det sista du gör är att sätta i pluggarna. När du sätter i en plugg så är det grejt att ha en vinkel på cirka 45 grader. Och vips, så är du klar för tur.